var ska vi skjutsa dig? Vi måste ta reda på vad som har hänt först. Har det hänt en olycka? Bilen är ett vrak. Han är kvar där inne. Ser du någon bil? Har du gått länge? Nej. Jag tror han dör. Jag vet inte vad jag ska göra. Jag har mobil. Den dog. Ja, jag har ingen. Men vad fan, vi måste ju ringa ambulans. Lugn. Borde inte du här i närheten, sa du?